Welcome to this review, all dedicated to the Haugaland industrial area and epic selection of elevators found here. This elevator tour has as much as 13 elevators divided into 4 quarters. We begin in the upper right building, which has only one elevator accessible by the public. It is a freight elevator and the only one modernized with a VF drive. Here we go. Lång väntan. Ja, inte onödigt. Och jag sa det där jobbiga handtaget. Ovanligt bra. Ja, så kommer man tillbaka och fastnar där. Men här då, här så får vi hjälpa någon annan. Nej, då kommer de nog se om vi har gjort det mot flit. Det står ju om det är nödbromsat. Already we head down to the lower right building and we begin with an original Kalea elevator. Mamma mia. Jag kan göra det bättre. Vi ska pröva den sen. Reflektor upp. Det är en dörr och nu stopp och ängs. We do. Jag har sagt jag måste. Thank you.
The next elevator is also a Kalea, but it has been modernized with an epic motor. Den där hade någon sån där spärr. Så den var ju säker. Jag prövar igen. Nej, inte The third elevator I found in this building is an original Schlieren elevator with simple memory.
Death Stranger. Time for the next building in the lower left, and the first elevator I will show you here is a Diva elevator with a free door arrangement. Åh jävlar, såg ni inte att det var tre dörrar? Ja, vad är det som coolt? Här går vi inte ut, tror jag. Nej, vi går inte ut någonstans. Bara om det är den där dörren som öppnar sig, för det är trapphuset. Det öppnas upp på ettan. Och två. Ja, ja. Men man stoppar hissen. Nej. Jo. På ettan. Nu är vi på BB. Nej. Jag ska till E. We follow this up with a more generic elevator of the modern kind. Den 101:a hissen då.
perception. Here is another DeviantArt. This one has been upgraded with a new controller and hydraulic pump. Motorstyrning. Jag tycker den är så. Det var det sista. Oscar. There is a freight elevator, however, we did not manage to ride anywhere with it as all the floors were knocked off. Jag vågar inte. Jag vågar inte gå själv. Va? Jag vågar inte gå själv. Jag vet inte. Jag vet om jag sitter här, för jag hatar sådana här stora lastbilar som låter gammalt. Min besiktning går kursa. Det funkar inte.
Du vet. Säg sig självt. Persontrafik för byggen. Jaha. Ja, det är nyckelkör. Se på något. So we finish off with a St. Eric's Hiss elevator built in the 70s and has its cab refurbished. With four elevators remaining, we finish off at the building in the top right corner of this map. And the first elevator is a freight one that seems to be modernized by Sir Graham in the 60s. We did
stumbled upon an elevator technician, which was at the area and did not have much to do. So he agreed to show us the machine rooms of the remaining three elevators we have for this tour. And the first one has its cab and shaft doors refurbished, but the controllers are older and 100% mechanical. Och tydligen så stänger de efter 18. Junilift. Finns det här? Tryck inte. Oh. Jag tror det var en annan hiss. Nu kan du slippa. Oh, jävlar. Oh, nej. Han bringar sitt kontor. Det här rivningskontrakt. Visste du det? Jag visste inte. Men kan jag tänka mig ändå? Ja, men det behövs mer bostäder i Stockholm. Testa snabbt. Nu kommer han ändå tillbaka så då kan han ju släppa ut oss. Shopping. Jag har inte de här fast. Klostring. Lågt i tak. Gammal Magnusson, jäklar. Shit alltså. Ingenstans att köra härifrån. Men det är väl ingen idé att göra heller. Eftersom dörren är nere i glatt. Ja, kan du ta upp tur på nu? Nej. Ja, men där fanns det. Största motorkontakten som jag har sett. Jäklar. Yes.
second elevator with a machine room visit is a 90-foot-5 Graham Brothers freight elevator. It got upgraded with new simple control. Gör inte det. Visa gissa känslan igen. Så. Det var den största lasthissen jag har sett. Och jag tyckte att det var ganska roligt. Va? Fortgård. Nej men skit stor. 3000 kilo. Mm. Kort. En lur. En gammal lur. Vi åker för långt. Det var där som vi skulle gå. Okej. Nu kommer vi ner till källarvåningen. Tvärsidan. Länge. En lång bit. Och så sitter du en gång. Jag ser. Fan vad det låter. Det blir spåligt. Sen är du kopplad. BV tror jag. Tryck ner. Eller upp. Upp är du kopplad. Mm. Däremot så har jag en annan på andra sidan kan jag gå till den också. Här är vi och Ola. Jag har också den här tiden. Fan, vad är det här med olja? Ja. Motorn är ju inte så här. Det ser jag bäst. Kör bara på den här. Det är det.
skåpet. We finish off this tour with the most confusing elevator here. This ASEA elevator has been modernized with digital controllers. Despite that, it is still a single speed elevator and it has the most annoying after adjustment leveling I have come across. According to the technician, due to its weird nature and the fact the photocells in the cab has been activated by confused users, the technicians has been called over to this wall way too many times. If that isn't confusing, I don't know what is. Den la av, men den åker jättesakta. Gammal från ASEA. Den tar 10 ton. Oj. Lika stor, en maskin lika stor som en bubbla. Oj. Och sen folkabubblan. Nej. Det var väldigt lite. För 10 ton. Ja. Lina är ju den här grova. Nej. Oj. Oj. Ni måste man kika. Där är framme. Stora blå heter det, sa du. Filma det. Fan, den där sidan grindar inte den. Nej, det är gammal med, så nu måste man ju starta om ibland lite. Så då. Hiss-tv. Varför linerna så bra? Ja, de hänger med nu. Ja, att de är olika ställen. Och lite körknappar här. Trycker ni här. Thank you.
Sebbe. Trycker du upp på de här knapparna vid sidan av här? Det är en knapp. Står du upp? Det är en knapp i stor motor kör full fart. Så har vi en liten motor här som efterjusterar. Ja. Den kom bara dit. Dålig grej. Vad händer där? Ja, just det. Konstigt att hissa jag stött på.